リー・モハンマディのことになる。Ja, då är det klart på matta 2 och då är det blå brottare Johan Nilsson som har vunnit på teknisk överlägsenhet efter 49 sekunder och då gratulerar vi Johan till en SM-silver i 85 kilos klassen. Då är vi alltså klara med grundomgången och det blir ingen mer match just nu. Så vi kan ägna våra blickar åt matta 1 där Sarda Timori Husum har ryckt åt sig ledningen. Sardar tog guldet i juniorkategorin igår, så det är kanske ingen större överraskning att han stormar mot guld även som ungdom. Man kan ju tävla i både och om man ligger rätt till åldersmässigt och inne som sista året som ungdom. Lista 9, vi börjar med prismatcherna och då ska vi börja på matta 2 som ju är ledig. Och då kommer vi att få se match om bronsmedaljen för ungdom 69 kilo. Det är match 153 som går på matta 2. Och där möts i röd trikå Ali Hosseini, BK Aten och i blå Sulaiman Merzai, också BK Aten. De grabbarna där får något att prata om i träningslokalen framöver, beroende på hur det går nu. Han åker härifrån Borås med 2 guldmedaljer, en för junior och en för ungdom.